Hörni, välkomna tillbaka till badrumsskåpet. Vi ska kicka igång genom att besöka en person som har rest land och rike och skapat content. Hon driver ett klädföretag, har en podd tillsammans med sin syster och hon har nu flyttat hem till Sverige och jag är så spänd på att få hälsa på henne. Häng med så går vi in till Janni Deler. Låt oss plinga på. Eller? Funkade plingen? Som att jag ska sälja något. Hallå! Hej! Välkommen! Tack snälla, jag har sett fram emot det här så mycket. Kul! Gud, det är så mysigt. Du, det här huset, det hyr du eller? Ja, hyrt i snart ett år. Just det. Och så har du köpt ett. Ja. Alltså äntligen. Jag har ju letat varje dag i ett år. Alltså. Ja, det har varit, alltså jag har varit så stressad. Det har varit så här, jag måste hit för jag får hyra det här huset i 2 år egentligen. Men då har var ni jag köpt så här. nästa hus tillsammans eller har du köpt nästa? Jag har köpt. Ja, du har köpt det. Så du har ditt egna. Ja, men det var viktigt tror jag för mig att jag var så här, men jag vill köpa själv. Ja. Jag vet inte. Nej. Du vet när man har barn. Hade man varit själv då hade man varit lite så här, skitsamma. Men när Men man nu har har barn, ändå jag dina vet barn, inte. Ja. Har han barn? Ja. Har vi outat nu att jag har en kille eller? Ja men det, eller va? Jo men alla vet ju det. Det vet väl alla? Ja. Jag har inte sagt det i podden? Jo, alltså jag har nog sagt, alltså så här. Jag är öppen med egentligen att jag har en kille. Ja. Det är bara att jag vill typ inte prata för mycket om det för Nej. att jag vill inte att han ska få skit, jag vill inte att jag Nej. ska få skit, jag vill inte att Jon ska få Nej. alltså det har varit så mycket Det har varit så mycket ångest för mig i alla fall. Innan alla liksom, program när vi besöker någon så googlar jag alltid personen, alltså för att läsa lite bara, även fast jag vet mycket. Så man läser ju en hel del om liksom, men också hatet och liksom allt. Jag har fått så mycket hat. Det var och så sen mycket nu gick grejer Jon kring ut med en video att de har förlovat sig. Ja men då börjar det igen. Ja, det kom in några frågor om det. Better. Jag bara... Det Kan vi rasade inte in gå några vidare? frågor om det där, hur det kändes för dig att det... Men jag visste ju det innan. Ja. Alltså vi hade redan pratat om det. Så att så här, Ja, i du början satt när inte han- där och bara... Oh my god på Instagram. Nej. Nej, han messade till och med innan de la ut på Instagram. Okej. Så här, nu har vi gjort det. Någon sa ja typ. Jag bara ja såklart. Alltså, grattis Ja. typ. Vad ska jag säga? Nej. Alltså med det, jag är bara jätteglad att han är glad. Ja. Alltså och det är det enda jag vill. Exakt, jag tänker när man har barn tillsammans så är det också bara han är glad. Och Exakt. Alltså att det funkar liksom. Alltså det är det enda. Men nu har de så många syskon. Barn. Ja, jag vet. Eller hur? Jättemånga. Ja. 3. De har 3. Ja. Alltså Det- extra syskon. Ja. Vill ni ha kaffe? Ja, jättegärna. Kaffe, Trodde aldrig te, du skulle fråga. matcha. Vad vill ni ha liksom? Men gud, kan Men du alltså jag ha kan säga sånt att också? matcha är jag inte så bra på. Nej okej, men då Alltså vill jag verkligen ha kaffe. Jag har en liten sån här. Men alltså jag vet inte. Nej, visst är det Lite svårt? pulver. Jag är ingen sån här visp och sånt. Nej, men då blir det absolut inte bra. Nej, vi kör Japan kaffe. matcha. Iskaffe, vanligt kaffe. Vill du ha matcha? Nej, Nej. jag känner att det vill jag inte ha. Jag vill ha vanligt kaffe tror jag. Ja, Ska du men ta har du någon iskaffe eller preferens vanligt? på kopp? Nej, alltså jag dricker gärna cappuccino. Ja. Ja. Mjölkskum Nu kommer liksom. det vatten där bara. Ja, jag vet, en rensar. Aha. Så jag har en kopp blir här, en inget renskopp. Jaha. Men du, hur har det känts att bo i det här huset som man hyr? Nej men alltså Har du jättebra. känt dig hemma? Inte i början. Nej. Men jag tror att jag har flängt så mycket, alltså sista åren. Ja. Från så här, olika länder. Bodde först i Monaco, fick barn. Då bodde vi halvt i Spanien. Det var där jag födde barnen. Och sen så fick vi 2 barn och då bara så här, vi kan inte bo här längre. Alltså i Monaco. Så då bara, vi drar till Cypern. Alltså allt det här har ju hänt. Så här, 2 barn, corona, bytt länder 3 gånger. Alltså, du vet. Sen kom vi hit och då var vi ju skilda. Försökte vi bo ihop. Just det, ni köpte det här och försökte bo ihop. Men det här köpte vi innan. Okej. Vi tänkte ha det som sommarhus. Ja, okej, Men så det var sen- redan köpt och flyttade ni hem till det. Ja, för då var vi så här, vi flyttade till Sverige, vi var skilda, vi bara, ska vi bo här på Cypern, ska jag skaffa ett nytt hus här? Vet jag bara, nej men det här, vi flyttar hem liksom. Så då flyttade vi hem hit. Tänkte ni att det skulle funka att bo på samma gård liksom? Ja men det tror jag fortfarande hade gjort. Alltså så här, vi skickade in bygglov på 2 hus då, för tomten är så stor, alltså det är en jättestor tomt. Så man kan verkligen bo grannar utan att du bor på varandra. Det är inte så att du bor, här ser du inte så. grannen så. Så är det ju inte där skulle man ändå ha liksom 2 olika nivåer. Men så vi hade ju inte fått bygglov, det tog ju liksom 1,5 år. Okej. Så vi bodde ändå ihop i 1 år och det huset är litet alltså. Så då var det lite så här. Och ni bodde under samma tak liksom? Ja, Alltså, vi i bodde samma- tillsammans. Alltså Ja. när vi flyttade till Fan, Sverige, var är inte skulle vi det bo då? asjobbigt? Men det var typ inte det. Vi hade ju bott tillsammans på Cypern också när vi var skilda. Ska vi hämta mjölk? Ja, och så tänker jag när man har barn och alltså man bara... Ja men det var typ lätt och så man att vi lever har det. bott ihop så länge. Alltså vi har ändå varit ihop, vi var ihop i vad var är det? det? 12 år tror 11 jag. år enligt min googling. Ja men det blev ju att vi bodde ihop i alla fall i exakt. 12 år typ. Det är så att galet. det var ju liksom inte så konstigt. Men får se, du är 34. Så ni var alltså 22, du var 22? Jag måste ha varit 21-22 någonstans när vi träffades. Shit. Träffades ni i Sverige? Eller Ja. vart träffades-
Sturecompagniet. Där ser man. Och vad gjorde du på den tiden? Höll du på med sociala medier då? Nej. Jag hade bott i London, för jag var också sån här, alla började plugga, jag fick panik. Jag bara, vad ska jag plugga? Ville inte plugga något. Nej. Och då var alla så här, vad ska du göra då? Och så här, jag bara, men jag drar till London och jobbar typ. Så jag åkte med tjejkompis. Hittade 4 andra tjejer som bodde i en lägenhet. Så jag bara, vi hoppar in där med dem. Så det var 6 tjejer i en 2. Men det var så jävla kul. Alltså det var... Vad jobbade du med då? Nej, så då gick jag runt, skrev ett CV på engelska där. Alltså jag hade velat se det nu, undrar vad jag skrev. Man var ju inte så bra på engelska. Nej, och vad skrev man? För man hade inte gjort något eller? Ja men alltså jag hade nog jobbat extra jobb. Mycket. Ja, men det var ju alltid så här sommarjobb. Alltså, ja, alltså mina föräldrar skämde inte bort mig och min syster. Alltså vi fick jobba. Vill du köpa något så jobba. Alltså jag hade moppe fick jag. Men då var det ändå så här, ska du betala bensin? Alltså du får ju jobba. Så det var bara jobba. Så det var jag ändå glad för. Så när jag gick dit så gick jag Regent Street ner och bara delade ut CV i klädbutiker. Så fick jag ett jobb samma dag. Nej. Jo. Och så började du jobba i en klädbutik. Vika kläder, steama. Sen kunde man börja, liksom, när jag hade jobbat där i typ 3 månader, då fick man börja sälja till folk. Alltså typ så hej, lite personal shopper. Och då fick man ju liksom, vad ska man säga, commission på hur mycket man sålde. Det man sålde för. Alltså då kunde man börja men man tjänade inga bra. Alltså hyran och det måste ju vara typ pissdyrt att bo där. Jag tror vi betalade typ 800 pund per person. Alltså för en 2. Vi var 6 tjejer. Alltså jag sov i en bankbädd. Jag sov högst upp. Alltså vi var 4 tjejer i ett rum. Men alltså det var the time of my life. Så där bodde jag. Och sen åkte jag till Spanien i 3 månader efter det, för då hade pappa hus där. Så jag bara, jag åker dit och jobbar över sommaren. Jobbade som promoter. När skilde sig dina föräldrar? Jag var typ 1,5. Ja just det, så det var så jag minns aldrig dem ihop liksom. Nej men så jobbade jag där i 3 månader. Som en promoter. Alltså inkastare. Oj, va? På nattklubb? Ja. Det var inte min grej. Nej. Jag är så morgonmänniska, vet, så jag var helt död. Ja. Och där stänger de ju typ 5 på morgonen. Alltså, och där stod du? Kom in, Puerto Banús stod jag. Drinkbiljetter, vad fan det var. Nej men typ såhär, ta in snygga tjejer. Alltså, det var inte min grej. Men då jobbade jag i alla fall där i 3 månader. Sen skulle jag ju tillbaka till London, var min plan. Nej men sen när jag hade liksom fått distans till, vi festade ju jättemycket i London. Det var det enda vi gjorde. Säkert 5 dagar i veckan. Ja, exakt. Och så jobbade man. Hur orkade du då? Ja, inte nu. Nej. Herregud. Vad gjorde vi? Alltså, då flyttade jag till Sverige. Och så träffade jag Jon ganska direkt. Ja, då var du ute och festade här. Ja. Kom hem sen, och bara, ut och men festa. Flyttade ni ganska, eller började ni resa så där mycket direkt eller? Ja, men jag hade ju min lägenhet i stan. Så jag var ändå så här, jag vill betala min hyra själv. Alltså, han var ändå erbjöd sig så här, men jag kan betala din hyra så kan du vara med. Men jag var ändå så här, nej, lite som nu. Alltså, så här, nej. Inte vara beroende av någon. Jag läste ska ha ett eget men det tror jag hus, typ är för att mamma alltid har gjort så. Hon har alltid varit så här independent woman. Liksom. Ja, men inte vara beroende av någon. Typ. Det kan vara både positivt och negativt. För det är ganska fint att kunna vara beroende av någon. 100%. Men jag är inte så. Men det är inte kul när man står där sen och lämnad med någon. Man har hört för många stories. Så att jag bara, nej, kan jag så vill jag själv. Nej men så då började vi resa ganska mycket. Men då var jag ändå så här, åkte hem, du vet, jobbade, åkte iväg, åkte hem, jobbade. Men sen efter typ 3 år, då tror jag att jag flyttade till Monaco. Just det. För han höll då redan på. Alltså han åkte skidor då. Ja. Han gjorde inte YouTube. Eller gjorde han YouTube? Jag tror, mest blogg tror jag då. Men han hade ju gjort YouTube tidigt. Just det. Men sen kom liksom jag in, började med Instagram och då var det så många som bara började blogga, då började jag blogga och sen var det liksom och så gjorde ni hela den här YouTube-grejen. Exakt. Men alltså, ni måste ju ha rest, jag vet inte hur mycket resdagar ni hade. Alltså då när det var som mest, då var det väl typ 260-300 dagar per år. Så du måste ju ha lärt dig också att vara jag är ganska lite klar. rotlös. Jo, men också samma som att så här, flytta någonstans, alltså att du får det att kännas som hemma bara. Ja, alltså jag har nog ganska lätt att anpassa mig och så här, känna mig hemma ganska lätt. Alltså jag har inga problem att resa eller sova borta eller liksom. Nej. Så det är jag ändå glad. Om jag jämför med min syster, hon klarar inte ens att sova borta. Alltså hon hatar det. Hon vill bara vara hemma. Det känns som att vi är så olika. Vi är så olika. Alltså och helt också olika. Att hon är så, herregud, måste ha exakt rutinen. Ja, när vi var hemma hos henne. Hon bara, ibland frågar Janne mig varför jag sminkar mig när jag inte ska göra någonting. Hon bara, men vad ska jag göra annars den tiden? Jag bara, kan vi göra vad som helst. Då kan vi sitta och dricka kaffe eller sova. Nej. 5 på morgonen. 5 på morgonen måste upp. Nej, men även hon alltså är magsjuk. Ja. Så att hon så sminkar sig. Ja. Jag har aldrig kommit, kanske en gång då, kommit hem till henne. Det kan vara om hon är riktigt bakis. Då kan hon komma och sminka upp på morgonen. Men annars det är samma liksom. Ja. Och hon hade inte kunnat haft det i livet. Förstår du? Alltså, nej. Det som jag hade. Olika, nej. Alltså gud, hon skulle men har ni varit så olika sen ni liksom var små? Eller har det här utvecklats till jag tror att vi alltid har varit olika. Alltså för jag har alltid varit typisk lilla syster och hon en typisk stora syster. Och det tror jag också var för att våra föräldrar skilde oss. Och vi åkte till pappa varannan helg. Så hon fick då tog hon ansvaret över mig. Typ så här, jag har Jannis väska, nu ska Janni sova. Alltså du vet lite så. Så hon har nog alltid varit
stora syster. Men sen tyckte jag att hon var lite mer YOLO förut. Men sen är det typ sen hon fick barn, då har det blivit värre. Ja, det är viktigt med de där rutinerna. Ja, och så blir det väl ofta så hon har väl lite diagnoser liksom, antar jag. Ja men typ ADHD och sånt där. Alltså tror jag, hon har ju inte gått någon utredning än. Och jag tror att det blir väl kanske värre med åren. Jag vet inte. Ofta blir det ju det. Ja. Jag tänker på hennes liksom rutiner. Är du samma rutinmänniska när du är, alltså vart du än är? Skapar du dig rutiner? Eller är jag du så tror bara nog det, men jag kan också vara lite skitsamma. Du kan det. Ja. Lite såhär, vad ska vi göra idag? Hitta på något. Men jag gillar ju rutiner med barn. Ja. Men så här, har du någon morgonrutin? Någonting du alltid gör? Ta en kaffe. Första jag gör. Gå upp, ta en kaffe. Nu är jag till och med min son börjar gå och göra kaffe. Alltså han är 4 år. Gör en kaffe till dig? Ja, varje morgon. Mamma, jag går upp och gör kaffe till dig. Jag bara, du var yes. Ja, han fyller 5 dock i november så han är lite äldre. Älskling. Men ja, jättegullig. Så varje morgon står han här och gör kaffe till mig. Nej. Men det kan gå lite hur som helst. Ja. Ibland är det jättemycket mjölk. För de har ju då varit med, vad sa du, i Spanien föddes de båda eller? Ja, och sen så bodde ni i Monaco, Cypern. Ja, exakt. Tycker de att det är kul att ha flyttat till Sverige? Ja men Leon han säger lite ibland att han saknar Cypern. Konstigt. Men jag tror att det var för att min pappa bor där, mina bröder, att han liksom tycker att det var väldigt kul. Men jag tror inte heller han minns så mycket. Nej. Alltså, han kan nog sakna typ hur gamla är de? Leon fyller 5 i november och Leia är 3. Ja, just det. Ja, de är så små så att att så jag tror inte att de tänker inte över det. Jag häller i det här. Ja. Men känner du, är du klar med liksom resa och bo utomlands eller? Efter den här vintern kände jag att nej, det är värsta tiden väntar nu. Det var det jag kände nu när det började bli kalla vindar. Jag fick nästan panik. Ja, men jag fick det är det mysigaste jag vet. Du vill bara till alltså hösten är fine. Ja, men jag vet, inte vintern. Så. Är det liksom det jag har sett fram emot hela den här långa vintern? Är det typ slut nu? Det gav mig alltså panik. Alltså panik. Vet du vad jag gjorde? Nej. Bokade en resa till Marbella med Klara. Nej. Jo. Så att du ska åka dit? Så vi ska åka dit, men bara i 3 dagar. Men så vi åker nästa vecka. Men gud redan, det är fortfarande liksom sol och sommar. Men jag tror jag fick panik. Jag fick så här. Så nej jag måste få sommar. Men jag har inte varit utomlands på hela sommaren. Jag har bara varit i Sverige. Okej, ja, men då är det fine. Men kommer du köpa något utomlands eller kommer ni liksom flytta? Vad kommer ske? Planen i mitt huvud i alla fall. Är att kanske om några år, för nu nya huset vill jag ju fixa liksom. Och då vill man ju vara där på sommaren. För det är vid vatten, jag har egen brygga. Jag ska dit idag med poolkillar. Har du några bilder du kan bjuda på som man kan klippa in? Ja. Eller? Ja, du har det. Ja, då får vi lite smakprov på kommande. Så jag tror att det ska, alltså jag vill bygga ut huset lite. Det är lite litet. Vill vi sitta någonstans eller kan vi stå här? Eller? Nej men så då vill jag göra det huset toppen. Men sen tänker jag nog om några år kanske köpa någonstans. Men jag vet inte vart. Jag är lite så här, ska man tillbaks till Spanien? Eller är du sugen på tillbaka till Marbella? Ja men alltså jag kan sakna det, men sen kan jag tycka att det har ändrats lite. Det säger många. Ja, så det jag var där förra året. Eller var det förra året? Förra året. Jag var nog där för typ 1 år sedan. Då tyckte jag att det var supernice. Det beror på vad man gör. Ja, gud. Jag kommer inte gå och hänga i Puerto Banús igen. Liksom. Nej. Det kanske är där är annorlunda, alltså du vet, har ändrats. Men okej, så nu är det nya huset och nu ska det börja renoveras. Jag får tillträde. Nej, egentligen inte. Jag får tillträde om 1,5 månad. Så då tänker jag att egentligen måste jag skicka in bygglov och grejer. Så jag ska ha möte med byggaren nästa vecka. För att börja skissa på bygglov. Men det är egentligen bara bygga ut nedre våningen. Alltså jag har så stora planer för det här. Bygga ut nedre våningen. Och sen en liten altan. Och sen en pool. Alltså jag hittade den sjukaste poolen. Har du? Ja, alltså jag måste nästan berätta. Jag har möte med dem idag. De ska komma till plats. Vad alltså är till huset. Berätta. Alltså jag visste inte att det här fanns. Nej, berätta. Det är alltså, så det är en altan. Tänk dig en stenaltan. Så åker exakt. Golvet ner. Så när du inte badar. Hon kollade på det här och jag bara, det måste vara så dyrt. För att då blev det ju som bara en sten. Så då kan jag liksom sitta och äta middag där sen. Exakt. Och sen så bara kan det öppna upp sig och så är det en pool där. För är du inte i poolen, då är det så mycket waste of space. Ja, det kan jag tänka mig. För då är det ju bara en stor plupp där kan du inte vara. Och ganska ful. Eller liksom så här, och så samlas det liksom några skit där och så måste du ha någonting över. För jag kollade på massa olika såna här covers och så jag bara, många har ju den här kupolen som man kan bada under. Men jag tycker att det är så fint. Men hur mycket pengar ska du lägga på den här renoveringen? Har du liksom lagt en budget för det här? Ja men typ. Men den kommer nog sprängas. Men jag är lite såhär, alltså det är ett bra läge. Det är inget, jag tänker att jag kan göra en bra affär ändå till slut om jag vill sälja liksom. Det är ju en investering. Och så kommer barnen nu då ha nära till er båda och kan liksom gå i skola. Ja, det är perfekt. Då börjar han i skola nästa år. Men kommer du fortsätta vara med? Det känns som att du har blivit mer privat med åren nu liksom. Ja. Kommer du fortsätta vara det nu när du... Eller kommer det bli ännu mer kul som man får följa med? Ja, men jag tror huset och det kommer jag ju dela med allt. Liksom. Jag tänker att jag ska göra någon typ serie på YouTube. Alltså renovering. Ja.
Jag tänker själv att det är så kul att se. Det enda jag ser nu på Instagram är så här reels på ombyggnationer och grejer. Men annars inte, alltså det kommer vara mer privat med liksom förhållande och liksom den biten eller? Alltså just nu känner jag så, men det får jag ju också skit för. Alltså vet så jag bara, det är fan inte lätt att göra det. Du får skit för var och en, det spelar ingen roll. Men jag gör det också inte bara för att skydda mig, det är ju för att skydda alla runt omkring liksom. Men har du kommit till en punkt där du typ inte bryr dig så mycket om skiten som du får nu? Eller är det fortfarande jobbigt? Alltså det beror nog lite på dag till dag. Vissa dagar är jag såhär, men jävla sopa. Alltså vem skriver en sån här kommentar? Ja, exakt. Om det är något riktigt elakt eller någon som bara vill trycka ner det. Det är så sjukt vad det är de stör sig på. Jag har så svårt att förstå. De tycker att jag har förstört hela familjen. Det är typ sånt. Okay. Och jag är en dålig mamma. Alltså du vet, jag bara... Alltså, ingen av de här känner mig. Nej, verkligen inte. Jag liksom orkar ju inte bry mig om det. Men ibland blir man irriterad. Ja, jag fattar. Alltså då blir man bara så. Då hugger man ifrån, det blir bara värre. Varför ska det vara du som får skit? Det är bara jag som får skit. Alltså bara. Men det är också det med Jons nya. Hon har ju också fått, alltså det är inget kul kommentarer för henne heller att läsa. Nej, typ såhär, she's a rebound, bort med henne, ta tillbaka igen. Alltså vet man bara, varför skriver ni så här? Vilka är de här som engagerar sig så mycket? Ja. Hade ni så mycket liksom följare som verkligen var så engagerade er eller? Ja, alltså jag tror att, tänk hur länge de följde oss. De följde oss från att vi träffades i princip. Vi gifte oss, alltså vi förlovade oss, köpte hus, gifte oss, renoverade till, alltså vet, de har följt oss, vi fick barn igen. Alltså de har följt under så många år, det är ju typ som en tv-serie. Och ni la väl ut väldigt ofta va? Jätteofta. Så det blir som en tv-serie, exakt. Och sen helt plötsligt efter 10 år så bara poff, nu är det slut. Oj, de är så irriterade. Så då är det blir jättefel för dem. Så älskar folk att götta sig lite i. Ja, och titta, och blamea någon. Liksom. Och skriva och elaka grejer. Och men som sagt, tro att du inte kanske visste något. Ja, exakt. Men jag är bara så här, alltså, så länge jag och Jon har en bra relation så är egentligen allt det där skitsamma. För barnen. Ja. Undrar om de kan ju inte på något sätt uppleva det här, hoppas jag. Nej, de märker ju ingenting av det. Nej. De förstår inte att det är. Nej. Och vi är alltid så här, vill du ringa FaceTime? Alltså du vet, vi är alltid super. Jag kan åka dit och ta en kaffe. Alltså helt avdramatiserad. Och de kan ju inte läsa kommentarer. Det är mer jag tänker så när de blir äldre, men nu tror jag inte att någon går tillbaka och läser sånt. Inte jag heller. Och det kommer ju lägga sig. Gud, alltså jag trodde att det skulle lägga sig 5 år till, det känns inte som. I don't know. Alltså jag är så här, jag vet inte hur länge det kommer nya grejer hela tiden. Så att men nu känns det som, nu nådde det sin topp här. Så att, jag hoppas det. Att så här, och sen nu kan vi gå vidare. För Jon och jag har gått vidare, obviously. Skulle du vilja ha fler barn? Nej. Du är klar nu. Jag hade gärna fött ett till barn. Aha. Ja. Va? Det var kul. Ja. Det var skoj tyckte du. Ja, men jag tror jag är gjord för att föda barn. Och vara gravid. Ja, det finns ju de där alltså. Det låter så sjukt. Jag har en kollega på jobbet. Hon är så, nej alltså jag skulle bara vilja föda, alltså jag älskar att föda barn. Jag skulle typ vara surrogat egentligen. Jag bara, det är så sjukt. För andra, nu har inte jag barn, men andra man har hört som bara, det är det värsta jag någonsin har gjort. Ja, så finns det de som är. Alltså, nej men jag tror min första förlossning var superchill med Leon. Då var jag så bedövad, alltså Spanien. Alltså jag kände ingenting. De fick typ trycka ut honom på magen. För jag bara såhär, va? Alltså jag var såhär, kan jag sova nu? Skulle vila lite. De bara, you're 10 centimeter open. Jag bara, va? Alltså jag kände ingenting. Det var dröm. Älskar. Och sen med Leia då. Alltså då hann jag inte ta epidural. Fy fan, var inte det fruktansvärt? Alltså det var fruktansvärt i 2 minuter. Jag har jättehög smärtgräns. Alltså jag känner typ inte, det är samma sak när jag och Mickis gick och lasrade under armarna första gången typ. Alltså hon bara, nej det går inte. Alltså hon dog. Och jag bara, va? Nej men jag tror att jag typ inte har någon, jag tror min dotter har fått samma. Alltså vi har jättehög smärtgräns. Alltså det gör inte ont typ. Jag dricker gärna så här kokhett vatten, inte sånt känner jag heller. Ja, det är något fel. Men så då var ju min läkare, hon bara, din första förlossning gick snabbt. Så nu när du är gravid igen, alltså får du minsta känning måste du ringa mig. Och det här var typ 6 dagar innan jag skulle föda egentligen. Så jag sa okej, men så gick och gjorde en hinsvepning på morgonen. Och så fick jag lite verkar typ, men så det gjorde inte så ont, tyckte ju jag. Och sen satt Mickis var ju då, för hon skulle ju passa Leon. Så satt hon vid soffan på kvällen, klockan var väl typ 8-9 kanske. Och jag bara så, men hur klockan man verkar typ. Mickis bara, ja men när den startar så säger du liksom. Jag bara, men det är ju typ hela tiden. Alltså hon bara, va? Hon bara, jag går och lägger mig nu. För du kommer föda i natt. Jag bara, nej. Det kommer jag inte alls. Alltså jag bara, så ont gör det inte. Så satt jag väl uppe till typ 10 kanske. Och sen så jag bara, men jag går och lägger mig. Och då så gick jag och la mig. Och då låg ju Jon och Leon i samma säng som jag då. Och så vaknade Jon och bara så här, fan alltså jag tycker du andas konstigt. Jag bara, men det gör lite ont. Alltså lite. Han bara, men mässa Maria som då läkaren heter då. Och jag bara så här, okej, mässa henne. Så ja men jag känner lite. Alltså hon bara, men på en skala liksom. Jag bara, men det jag kan ju säkert pina igenom. Alltså komma in i mån.
Men sen så jag bara, fast alltså nu börjar det till och med göra ont för mig. Hon bara, men åk in, det ses där, för hon är liksom i jour typ. Så Jon hade inte ens packat väskan, så han började slänga ner grejer i väskan. Vi sprang ner med Leon till Mickis och hon fick ju panik. Och sen, då började det göra jävligt ont. Så vi kommer in till sjukhuset kanske vid 12 tror jag. Ja, jag tror vi kom in 12. Och då gjorde det ont. Alltså då var det nästan att jag bara, gud alltså nu till och med är det nära. Ja. Så då kollade de och då var det så här, okej, du är, jag tror jag var typ 7 centimeter öppen. Alltså det är 10 du ska vara för att föda liksom. Så då var jag in och göra ett jävla coronatest. Tror du jag var sugen på det eller? Ja, man behövde göra det. Jag hade en mask på mig, den slängde jag kan jag säga. Alltså jag födde inte med mask, alltså inte en chans. Kommer in där och så, det är så sjukt för när du får en värk. Alltså jag vill ju gömma mig då. Jag vill inte att någon ska se mig så jag sätter mig liksom så här. Eller så här la jag mig, liksom armen över. Så bara prata inte med mig. Du vet vissa vill jag säga, åh det är bra. Alltså jag hade bara, don't touch me. Alltså, du klarar det själv. Ja, nej men jag vill bara så här i min egen bubbla. Så låg jag där och så bara, okej, sen så pratar man hur normalt som helst när verken har gått över. Man bara, this room is so beautiful. Och du vet bara, och sen bara, nej. Och sen går du in där igen. Ja. Nej. Men då så kom jag in så la jag mig liksom på sängen. Och hon bara så här, ska jag kolla hur mycket öppen du är? Jag bara, alltså nu kan jag få en epidural nu? För det gör jävligt ont. Hon bara, jag har redan ringt, han kommer om 1 minut typ. Och jag bara, no idea, alltså she's coming. Alltså jag höll på att spy utåt fast neråt. Alltså jag kände till att min kropp var tryckt ut henne. Så det gick ju på 20 minuter. Från att vi kom in på sjukhuset, 20 över 12 var hon ute. Herregud. Ja, så jag kände mig snuvad på hela. Någon bara, she's here! Jag bara, what the fuck? Alltså, det var, men hallå, hela liksom grejen. jag hann inte uppleva någonting. Alltså det gick så snabbt. Så det är därför jag vill föda igen. För att ta revansch. Men det kommer säkert gå ännu snabbare då. Ja, alltså då hinner du väl inte ens in. Nej, för att alltså föder du ju hemma. För att du åker ju inte in ens. Men jag vill inte ha fler barn, så där, vi har ett problem. Ja, just det. Det är ett litet problem. Jag får se hur det blir då. Men du, vart ser du dig själv om typ 5 år? Vad gör du? Vad gör du i din karriär och så? Men jag och Micke håller ju på att starta ett företag. Ja, vi pratade om det innan för vi fick ju lite nysning om det sist. Ja. Men sen vet vi inte riktigt vad det Sorry var. Nej, alltså det har med doft att göra. Det har det. Ja. Elin hade rätt. Jajamän. Jag var så, men var det verkligen det? Jo. Men vi skulle ju lansera det i september. Ja. Men det får bli lite framflyttat. Så det blir nog i december. Men det är du och Micke Spara eller? Och Jens är med också. Och Jens är med också. Kul. Och du har ju fortfarande kvar Ja, exakt. Och den har ni tillsammans? Ja. Hur mycket måste ni liksom jobba tillsammans med det hela tiden? Ja, men det är, alltså, vi har ju styrelsemöten och så, det är liksom där typ. Och sen så jobbar alla ganska mycket på sitt håll. Vi har ju ett kontor i Stockholm. Ja. Men jag är inte så jätteofta på kontoret. För jag gör inte sånt, alltså jag sitter inte och skissar, jag sitter inte med dagliga uppgifter liksom. Så jag åker med dit, ibland för att säga hej och hänga. Och ibland för liksom uppgifter. Om vi ska plåta något. Jag är mest med på typ plåtningar, sätta viben, lite sånt. Men skitkul. Hur mycket kommer du fortsätta liksom med sociala medier? För du gör ju YouTube. Ja, jag började med YouTube igen nu. Ja, jättekul. Jag älskar det. Ja, alltså YouTube är min favorit. Ja, det är det. Ja, jag tror det. Det var det under tiden som förut också. Ja, men sen fick jag ju när vi skilde oss, då blev det ju en riktig ångestkanal för mig. Så att då la jag det helt åt sidan. Visst, det är den kanalen som tar mest jobb, helt klart. Ja. Men det är också den som är roligast. Och där man också kan få visa sig själv på ett annat sätt. För på Instagram känns det ju som att du är mer opersonlig såklart. Alltså där är snygga bilder bara. Liksom. Där har jag typ svårt att prata på story. Jättekonstigt. Men du kan göra det på YouTube hur lätt som helst. Inga problem. Och podden. Ja, inga problem. Kommer ni fortsätta med podd? Ja, jag tror det i alla fall. Mickis älskar det. Jag är lite såhär, vi har gjort det i typ 6 år nu. Jag tycker ni är så kul tillsammans. Ja, du tycker det? Ja. Nej, hon vill absolut inte sluta. Nej, jag tycker verkligen att ni ska köra. Ja. Okej, så det blir fortsatt YouTube, renovering. Om 5 år då hoppas jag att vi jobbar mycket med vårt nya företag. Ja. Att huset är klart. Ja, snälla. Alltså jag är också sån här, pratade med byggaren då. Jag bara, hur snabbt kan man liksom... Om man tar in 10 gubbar istället för 2. Han bara, ja så det är klart att det går. Jag bara, hur stort bolag måste du ha då? För du måste ha 10 gubbar som kan komma och jobba. Han bara, ja men det går ju inte alltid. För vissa saker har ju torktid. Jag bara, fan. Tänkte inte på det. Exakt. Vissa grejer tar ju bara sin tid för att det är så. Ja, men alltså jag är ändå så här. När tror de att det kan vara klart? Han kunde inte ge en estimate för vi måste liksom... det gick inte ens att ge. Nej. Men de behöver ju skissa fram allt liksom. Då vet de ju exakt. Ja just det. Men jag tänker ju 3 månader och allting. Men va? Vad menar du? Men tror du inte? Ska det inte byggas ut och allting? Jo. Va? Tror du det? Jag tänker ju jul, typ. Yes. Det beror på lite hur lång tid bygglov tar. Men allt går ju att läsa. Har du gjort alla val? Har du liksom valt kök? Alltså sånt? Nej men köket, det är faktiskt nyrenoverat. Okej. Ja. Så det behöver du inte. Så allt är på övervåningen. Badrum? Det är det. Jag ska göra 2 badrum på nedervåningen. Så nedervåningen nu är 2 sovrum. Så 1 master, 1 badrum med bastu och 1 litet sovrum och tvättstuga. Så behöver 1 till sovrum där nere. Just det. Och större master. För jag tycker jag kommer inte få plats med mina kläder. Och det är nice. Ja. Jag vet inte om det riktigt kommer få plats. Men bygga ut huset i alla fall. Så master blir större.
Och då göra en ingång från master till badrummet. Sen tar man bastun och så blir det ett barnbadrum. Och ett till sovrum. Så barnen har det. Exakt. Jag tänker att vi ska kolla i en kyl. Och sen ska vi ta oss vidare till badrum kanske. Men alltså jag kan bara säga, jag vill aldrig ha en sån här kyl. Nej. För att så fort någon petar så blir det märke. Ja, fruktansvärt. Oj, den är skitstor. Hur nice. Helskotta. Ja, det syns att jag gillar sås eller? Ja, jag tänkte ju säga det. Här är det såser du. Och massa Jag gillar majo också. Och så är det drycker, det är Fanta och grejer. Och... Vad har du alltid i kylen då? Vad är det här? Vad var det? Your surprise. Ja, det är choklad på barnen. Jaha. Med deras ansikten på. Gulligt. Okej, vad har man alltid? Men gud, det här skulle kunna vara så ordningsamt, ja. Det ligger såna här grejer. Och... Ja, men det är svårt. Ja, men du har lite beauty här också. Ja, men eye patches är ju drömmen. Alltså, jag älskar det eye är patches. X-slash. Ja, båda är X-slash. Ja. Och så lite Kinder till barnen. Ja, men det här får ändå bra betyg tycker jag. Ja, men tycker du? Tror du jag har majonnäs så det räcker eller? Ja, men det köper du sådär varje gång du är på affären. Men jag vill inte få slut. Nej. Men den här är nog alltid i kylen. Omega 3. Den här hade Mickis också. Ja. Jag köpte den efter det du gjorde programmet. det? Ja. Alltså jag gjorde ju ett Omega 3-test för typ 2 år sedan. Jag har så dålig Omega 3-värden. Är det så? Ja. Alltså jätte dåligt. Fan, jag måste börja. Smakar den verkligen äckligt eller? Nej. Den Alltså är jag tar citronig. den. Ja, det smakar citron. Jag tar den och sen tar jag bara en tugga mat efter. Okej. Så Så att du inte får någon smak Nej. liksom. På Barnen morgonen tar den typ. också. Jaha. Det borde jag verkligen börja göra. Jag gjorde Tar Omega du 3-test något på dem mer också. kosttillskott? För Nej. Mickis hade ju Ja, nej inte jag. 7 såna här. Du tar ingen mer? Nej. Jag gjorde förut men jag sa jag orkar inte. Nej. Alltså jag tar den. Det var typ det jag hade dåligt. Och så jag hade vitamin D-brist när jag bodde i Spanien. Va? Vet du varför? Gud, nej. För att jag har så dålig Omega 3-värden. Nej, Har du då kan dålig man- Omega 3 då tar du inte upp D-vitamin. Så det spelade ingen roll att du var ute Nej. i solen. Exakt. Det är det Är jag du tar. duktig på att göra såna typ hälsotester och... Jag var duktig. Jag gjorde en sån här helkroppsscan. Ja. Vet du vad jag gjorde igår? Nej. Jag gjorde en mammografi. Det var så sjukt. Jag har Första? tänkt på det så länge. Ja, jag har aldrig gjort det. När är det egentligen man blir kallad? Det är inte så Nej, ungt. alltså jag gick Nej. ju för att jag fick en knöl. Alltså jag hittade den här knölen typ i mars. Och då skrev jag har en försäkring, så skrev jag där. Då har jag sett liksom att jag hade skrivit in där att så, hej jag vill ha hjälp med en knöl i bröstet. Och då hade väl de ringt men jag hade inte svarat. Sen så vet jag, man bara skitsamma, det är säkert ingen fara. Så har liksom det är hela därför jag har sommaren dragit. gått. Och så bara så här, så kände jag igår på morgonen. Jag bara fan alltså den här knölen den känns inget bra nu. Så ringde jag igår klockan 12. Klockan 1 fick jag tid. Det är helt Så sjukt. jag hade tänkt organisera lite där nere kanske men jag bara nej, jag du drar, bara, jag jag ska gör det. till. Ja. Ja. Så jag åkte dit och gjorde det. Men det var typ bröstväv. Hon bara jag fattar att du kom in. Men Fick man se direkt? Man fick svar direkt? ja, alltså det var, Oj, jag blev chockad. Först var det då en läkare som kände överallt. Jag bara okej, kör. Ja. Och sen okej, nu ska du vidare till mammografin. Ja. Åh herregud, alltså det gjorde ju inte ont. Mamma har ju alltid sagt, hon så, det är fruktansvärt. Ja. Alltså man lägger in och så trycker de ihop De gör ju bröstet. det. Hon Ja, bara, det är så så. de drar ner den så att liksom, får man liksom lägga upp den och så mosas den. Och sen ska man Man kommer liksom inte hitta hålla. något bättre liksom. Men nej, man teknik. hålla så det liksom är här i armhålorna också. Så det var 8 olika bilder. Ja, men för dig gjorde ju inte det ont såklart. Nej, Alltså, nej exakt. Men jag sa det, men det gjorde inte så ont som Nej. alla säger. Hon bara nej, det är ingen fara. Och sen direkt efter det in på ultraljud. Alltså allt det här på 45 minuter. Och så bara svar direkt. Och så alltså, var det ingen någon fara. läkare som gjorde ultraljud och hon var så här, nej hon bara jag kollade dina bilder, allt ser jättebra ut. Men jag fattar, hon bara det är någonting där. Men det är 1 av 5 kan få så här bröstvävnad typ. Som liksom kan komma, ofta typ hormonellt. Så hon bara, är du gravid? Jag bara nej. Frågade mig gud, jag typ 3 hoppas inte. gånger. Man bara, nej vad äter du p-piller? Jag bara nej, alltså jag gör ju inte, jag har Nej. inget sånt där. Men jag ändå trackar mensen liksom. Ja, men du har aldrig ätit preventivmedel eller? Jo, innan barn. Okej. Ja. Sen slutade. Men då åt jag den här Neuletta. Jaha. Vad Vet du vad det var? Nej, Det var var inte det det första den man här, fick. ja, exakt den här Ja. standardgrejen som var... Jätteproppfull med hormoner. Så var det när jag gjorde mitt cellprovstest första gången tror jag att de var så här, varför äter du den här? Så onödigt med så mycket hormoner. Jag bara, alltså jag har inte känt någonting. Nej, du har inte det? Nej, Och alltså du jag känner blir inget inte när- påverkad någonting. Fan vad skönt. Jag Det tror blir att- inte jag heller. Alltså Nej, jag... Vissa har ju verkligen problem med det. Vissa har sånt. Ja. Okej, vart visa oss? Vart har vi... Badrummet. Jajamän. Då går vi ner. Här har vi då lite art. Ja, gud vad Från härligt. Barnen har målat lite. Man får det varje dag. Får du det? Typ. Gillar att måla? Här är då Men the bathroom. gud vad trevligt. Jag vet. Du har haft bastu. Använt den 2 gånger dock. Ja. Alltså, Men man du, har gör bastu, du hade bastu i nya Ja, också. men jag tänker den ryker. Va? Du vet, ja, men för att jag tänker göra en bastu nere vid bryggan.
Åh nej, vad mysigt. Ja. För är det så här, jag har använt den här 2 gånger på ett år. För att när pallar man det liksom? Nej men alltså jag vet inte. Det är typ så, man sitter vid brygga, alltså där. Ja, det är det jag tänker på vintern då. Bara så här. Kanske vintern blir trevlig för dig sen. Visst. Okej, vad vill du se? Jag vill se, först och främst är ju jättemycket frågor om ditt hår. Ja. Så jag vill veta vad du gör i duschen, så vi kan börja där. Alltså, får jag säga bara, jag har testat mycket shampoo, jag har jätteproblem med min hårbotten. Så då har jag liksom tappat hur mycket hår som helst. Provat vissa saker som funkar liksom i några månader för mig. Men sen blir det att det kommer tillbaks. Och jag vet inte vad det är. Men sen. Alltså nu har jag pratat om det här i vår podd, men alltså det här är det enda som har hjälpt mig. Jo. Jag älskar den också. Jag med. Alltså next level. Alltså, men okej, är det just scalp relief? Just den här. För jag provade en annan från dem som var lite mer mintig. En större. Precis. Men det funkar inte på min hårbotten. Är det att du får torr hårbotten? Alltså, jag tror nästan, för när jag googlat lite på den här, då säger de så här, det är den enda som hjälper mot min psoriasis i hårbotten. Så du kanske nästan har det. Men jag tror inte det. Det var någon som skrev, har du haft perioddermatit? Ja. För det var någon som skrev hur du blev av med det. Det försvann bara. För det kan jag göra det. Jag har också jag har blossat upp ibland. Ibland gör det, jag vet inte. Det är som att man har överanvänt grejer och sen försvinner det. Ja. Men okej, det här kör du då. Shampoo och balsam. Ja, shampoo och balsam. Och sen också den här från Neosin. Har du använt den? Det här är en av mina absoluta favoriter inom alla inpackningar. Den är otrolig. Alltså den är stärker, den är skitbra. Anti-breakage strengthening treatment. Så de använder jag till håret. Yes. Och sen så har du lite kerastas. Ja, ifall jag får feeling. Den här brukar jag ta på Leia. Ja. Balsamen. Jag vet inte varför egentligen. Och sen så har du, är det där silverschampot? Många frågar hur du behåller din svala färg. Alltså nu, de här är ju helt fulla, jag har använt de här 2 gånger tror jag. De är väldigt starka, så man får ha dem typ i 30 sekunder. Men jag brukar alltid köra Antonios. Just det, är det ett silverschampo eller en sån där mask? Silverschampot brukar jag köra. Jag har båda, men nu har jag tagit slut. Så hade jag fått hem de här, så jag bara, nu måste jag testa de här. Men de här är mycket starkare. Jättestarka, men bra. Ja. Alltså jag tyckte de var jättebra. Speciellt efter en sommar typ, när man är riktigt gullig. Ja men faktiskt. Så men annars har jag Antonio Axus, de här purple tror jag. Den blåa är nog för mörkt hår. Just det. Hur ofta går du och slingar? 2 gånger per år kanske. Är det så sällan? Ja. Men vadå, nu måste det vara jättenygjort? Nej, nu var det nog innan sommaren tror jag. Det ser så fräscht. Alltså typ 3 månader sedan kanske. Ja, men det är för att du hela tiden bara fejdar in. Han gör ju det, han liksom borstar ju upp och sen så att det aldrig är rakt inifrån. Så att, det håller sig så fint. Men jag vill ju typ gå och slinga igen nu. Aha. Men jag har blivit så mörk när jag blev äldre. Det var någon som skrev det också, att du hade blivit mörkare efter dina barn och så. Ja. Shit. Alltså, för jag har alltid tänkt att liksom du är så mycket ljusare än Mickis. Men du börjar bli riktigt mörk där bak. Jag får panik, jag passar inte i mörkt. Vad kommer du göra då? Bara fortsätta slinga? Men tycker du går av när du slingar så mycket? Jag tycker inte det. Nej. Alltså jag gör det ju var 6:e månad typ. Och då gör han inte alltid här nere. Alltså vi gör ju oftast bara lite här uppe typ. Så att det liksom håller sig. Men jag tycker man tappar lite just 2 dagar efter typ. Men sen tycker jag att det går tillbaka. Då kör det Neoxid. Nice. Och sen vad har du för kroppen där? Nu har jag den här. Alltså här, kroppen är lite random. Samma här. Jag tar den som jag liksom... Man har. Men den här är faktiskt supernice. Vill leda. Lite energy. Lite... Är det lite orange eller någonting? Luktar typiskt vill leda. Gott. Jag älskar de dofterna. Och sen den här för fejan. Det är den du kör ansiktet till. Från Bioterm. Just i duschen. Alltså jag har olika. Så att jag orkar inte hämta där om jag står i duschen. Kör du mycket den där massageborsten för håret? Den här, alltså försöker. Men det känns som att den ibland irriterar hårbotten. Mer än vad den hjälper. När man har lite så känslig. Exakt. Ska man vara lite försiktig. Sen kör jag ofta sån här. Body scrub. Jag kör mycket brunt utan Ja. Kolla vad jag failade idag. Eller igår. Nej men va? Nej, där har du verkligen mött liksom. Ja, men jag har ett serum så man ser inte vad man gör. Nej. Jag ska visa vilken jag har. Den är faktiskt skitbra. Förutom det här då. Förutom den där lilla. Men den här då. Var kommer den här ifrån? Det är från det samma märke som jag har. Rockbrun. Rockbrun? Aldrig hört om det? Nej. Jättebra. Och så lite peeling där. Ja, lite peeling. Ja. Nice. Det var det. Okej, vad tar man då efter duschen? For body. Yes. Alltså jag är ju en biotermnörd. Ja. Jag såg att du och Micke sa att man borde ha serum för kroppen. Jag bara, har ni inte börjat med serum för kroppen? Sluta. Nej, det har du. Var ju med bioterm i Monaco förra året. Och då pratade de om den här. Det här är nog min 4:e flaska. Nu måste vi liksom känna på det här. Det här är nog min 4:e flaska tror jag. Det här är ett serum. Nej, det är body serum. Vad menas? Nej, alltså det är... Så då smörjer du bara in kroppen först. Vad står det att den är ens? Serum, corpse peeling. Alltså det pilar trodde lite. jag hittade ju nyss ett serum. För kroppen? Ja. Jag var så, gud det finns ingen som har det. Alltså den här är sjuk. Älskar den. Ja men gud, och tar du den först? Ja. Kolla vad det glowar direkt.
Nej, men det här är så bra för kroppen. Halloj! Så den kör jag först. Och sen den här är min vapendragare sedan många år tillbaka. Den där är otrolig. Det är hårstrån överallt. Bara för att jag tappar inte hår längre. Du har inte rengjort den här på länge heller. Men alltså hur ren gör man den där? Jag har försökt. Och jag undrar alltid, vad fan är det där vita som lägger sig? Men jag tror att det är damm. Är det damm? Men alltså det där går inte att få bort. Jo då. Hur? Jo, men då tar du först en typ gaffel och så räfsar du den så. Ska jag vara så seriös? Jajamän. Så fyller du här. Trycker du ner vatten. Så tar du lite bikarbonat eller bakpulver. Ja. Lägger den så. Låt den ligga där en liten stund. Sen så kommer det bara bubblat bort. Allt fett och all skit. Det ska jag göra direkt när jag åker ifrån. Så får du bort det här. Okej. Jag använder mest den här nu faktiskt. Fan, jag hatar såna borstar. Ja, men jag gör inte det längre. Nej, du gör inte det? Nej. Jag tycker de river och... Den där river ju mer. Ja, jag tycker den här fastnar. Men alltså den här är ju vass. Den här är ju inte så vass. Men jag tycker piggarna, då fastnar det här. Ja, okej. Nej, jag tycker inte det. Nej, du gillar den. Ja, så det är det jag använder för kroppen. Ja. Sen här har vi ju liksom mitt... Är det där hår Den här blandat? är också hår. Ja, Den här kollen är nästan slut. Jag måste köpa en ny. jag vet. Tar du den här på kvällen? Ja, i början gjorde jag varje kväll. Alltså jag märkte som sjuk skillnad. Jag tycker den där är otrolig. Nu kör jag den lite ibland. Nu är det nästan slut. Ja. Sen kör jag också den här efter duschen. Det är samma serie. Just det, det är också den Den är hårbotten. Fan vad trevligt. Så de. Kul, jag älskar ju också Neoxin. Vad har vi mer då? Jag har en till från Neoxin, men den här... Ja, det där hör till det där kittet. Eller det här hör till det kittet Exakt, som du och säkert det var testade den. Det är förut. fan hårstrån överallt. Det var här jag skulle rensa igår, men jag gick och gjorde mammografi. Ja, det var väl väldigt mycket viktigare kan jag tycka. Men det var det där som inte riktigt funkade på mig. Nej, jag fattar det. För att det kan bli lite så starkt för hårbotten när den är känslig. Det var det jag kände att det var. Vad har du mer för kul här? Kul. Är det här hår? Kroppsolja. Nej, den här såg jag någon som använde så blev jag så avundsjuk. Ja, men alltså det är ju lite, jag tycker det är nice med kroppsolja, men det är Jag tycker det är jobbigt med oljor. lite. Ändå. Alltså Mycket lite. bättre med serumet. Ja, jag håller Jag med. har Och sjunkit in och kräm. blivit så trevligt. Men du, vad har du för jätteflaska här? Alltså den där, jag älskar den, men det är så jävla dyrt det där. Vänta, det här men den är... där är sinnessjuk. Är det här alltså den krämen till ansiktet som finns så här stor? Ja. Och den där är snart slut. Sjukaste jag sett. Men det där är alltså, skitstor. den där krämen är Den är otrolig. sinnessjuk. Men den kostar också sinnessjukt mycket. Yes. Det kanske inte är för alla. Nej. Men den är alltså otrolig. Men den är pissdyr. Så, vad har du mer? Här har du lite små hårgrejer Ja. bara. Den där, förut körde jag den här. När man skulle göra Just slik. det. Men som du ser, jag har knappt använt den. Nej, Jag den tyckte inte torkar den var ut så så mycket. nice. Så kör du det här nu. Så doppar man med Just den. det. Den här kombinationen här. Alltså, den här Alltså vad fan är det? Vad händer? Ja men då tar du bara lite, du behöver inte så mycket. Shine serum och sen deras pomad. Exakt. Ja, och så blandar du dem liksom. Exakt. Det blir jättefint. Och så bara gör du en slik. Ja. Är det här också hår eller? Ja, det är en sån här hårparfym. Den där är ju dröm. Men hur gör du? Många vill ju veta verkligen. Hur gör du från att det är blött till att det är torrt? Har du också lite fristigt lockigt? Nej, rakt. Jaha. Gud. Så vi är olika. Ni är verkligen så olika. För det känns som att du ändå har så mycket hår också. Ja, alltså det är tjocka hårstrån liksom. Så det är det. Om jag stylar det, då åker det ju ut ganska snabbt. Men du behöver knappt göra något eller? Nej, men ofta sätter jag liksom upp det i en knopp. Aha. Då blir det lockigt typ. Ja, vad kul. Ja. Det finns några som får så. Ja, här har jag med hårgrejer. Så, då fick ni Alltså, ingen hår är ju- mirakeltips. Jo. Jo, men här har vi lite grejer. hår. Ja. Alltså jag är så spänd. Hur kommer du vara i ditt nya badrum? Kommer du liksom... Mer organiserad. Kommer det? Ja, jag tänker det. Ställas upp och liksom... Ja, men jag vill ändå ha det i skåp för att jag tror står allt så, då kommer det kännas Fruktansvärt. Och stökigt. så är det så stökigt. Men här är allt hårgrejer då. Alltså jag är ju sån här som älskar att testa. Ja, Så att jag men testar. ändå sparsamt tycker jag. Ja, jag vet inte om jag skulle visa ett skåp jag har. Jag har ett sånt skåp Ja. också. Alltså min egna butik. Ja, där är liksom fyllt. Ja. Jo, men jag har ju ett jättesånt skåp. Ja. Alltså Vi ser om vi går in dit sen. Men den här kör jag som värmeskydd, men den är också nästan slut. Som ni ser, jag använder verkligen. Och jag gillar ju att ta slut på alla Använder grejerna. produkter. Ja, Alltså jag tar ju slut på dem. Jag slänger inte halvfulla. jättebra. Den, och den här kör jag när det är torrt. Ja, den där gillar jag skitmycket. Ja, supernice. Men gör du locktång och sånt då eller? Inte så ofta. Nej. Ofta kör jag den här, Dyson. airwrapen. Ja. Med den här som är lite tjockare. Och så bara kör dra jag till det lite. den här i luggen. Ja. Så är det hårstrån på den där också. Så bra. Men jag fönar alltid med den. Jag tycker den är mer power Det än var den. flera som frågade just hur du gjorde luggen. Gör du Ja. den på något speciellt sätt? Alltså jag gör oftast så här. Nu har jag egentligen maskinen på. Men då drar jag liksom först lite så. Ja. Och sen så gör jag så. Och så låter jag den svalna. Så brukar jag liksom ta av den från maskinen. Så går jag runt så här ett tag. Ja, och så låter den vara där uppe. Ja, och sen så drar jag bara ut den. Och så är det liksom får Nu var den ju inte varm, men då får man liksom den där Nej. lilla. Här har vi liksom mer beauty.
Oj, vad skoj. Okej, berätta. Vad gör man här? Vad jag använder, ska vi säga en dag då? Hudvård först. Hudvård först? Ja, okej. Den här har jag börjat med. Här är jag också sån som gillar att testa. Men den här kör jag först på dagen. Är det C-vitamin? Ja. Och sen kör jag den. Den här är otrolig. Ja, jag tror att det här är min 3:e. Ja, jag älskar den så mycket. Ja, alltså jag har svårt att byta. Den är allt. Ja, för att den är trippel också. Och sen kör jag den här. Bioterms. Men den är nästan slut också. Är du duktig med SPF? Jätte. Alltså jättenoga. Men jag hade en leverfläck som, jag har ju prickar överallt som så. Jag hade ju en som var cancer i. Hade du? Ja. Men vadå, räckte det med att bara ta bort den eller? Ja, för den var inte farlig. Nej. Så de tog bort, jag tror de tog bort 4 stycken. Det var så en hyvlade dem, en stack dem ut, en skar dem. Alltså, för det var olika sätt. Men när var det här då? Kan det vara 4 år sedan kanske? 3 år sedan. Och då sa han, du måste gå på skincheck varje år. Ja, så nu gör du det. Har inte gjort det. Har du inte? Nej. Vad menar du? Jag vet inte. Nu bokar du in det sen. Ja, jag måste göra det. Verkligen. Ja, jag måste också göra det. För jag har också mycket prickar liksom. Ja, men alltså varför får man så? Mina barn har också fått prickar. Jag tycker så synd om dem. Det är så jobbigt och man måste hålla koll på dem. Och jag måste också gå varje år. Nu har inte jag varit på säkert 2 år. Vart går du då? Bara till vårdcentralen. Ja, okej. Boka bara in. De har superbra sådana maskiner nu. Okej. Så de kollar med kameror bara. Så de över går hela kroppen? Jajamän. Eller måste jag komma dit och säga så här, den här ser sketch ut? De går över hela kroppen. Okej, nice. Och så om de tycker någon ser konstigt ut, tar de ett foto, då skickar den direkt in det. Och så återkommer de om det måste tittas på igen. Okej. Ja, det måste jag göra. Ja, alltså det är skitsnabbt. Varför gör man det inte bara? Jag vet inte. Nej. Men, så solskydd är jag jättenoga med. Så är det bara de jag har på dagen? Har du ingen liksom ögonkräm kräm eller? Men den här kör jag som kräm på dagen. Jaha. På dagen. För annars tycker jag det blir för mycket. Och den här kör jag på ögonen. Hela året om eller? Ja, alltså jag kör lite olika, men nu kör jag den där. Den är ganska fet. Eller liksom jättefet. Kräm. Man får ta jättelite. Exakt. Just det, här har du någon slags ja, men det här är lite på kvällen. Det här var nog på dagen. Ja, och annars sen, då byter du ut då till den här på kvällen eller? Ja, eller den. Just den tjocka. Den där stora där borta. Men då kör jag också den här. Alltså har du kört det här märket något? Jajamän. Och jag älskade det. Ja, det är ju också jättedyrt och liksom... Men är det här en rengöring eller? Ja, rengöring. Men alltså det är lite så här, när jag går på ansiktsbehandling och sånt. Alltså jag är så lättsåld på skönhet. Ja, det gör man. Då köper jag vill man bara ha allting. Ja, och sen den här. Men den här är ganska stark. Det här är ju den klassiska. Det var ju typ Mary-Kate Olsen, alltså de som la ut något om det här i början. Alltså många år sedan, när Skin City hade den. Och sen försvann den från Sverige. Och nu har den kommit tillbaka. Ja, för de har ju en klinik där på vad det nu är. Ja, och allting luktar äckligt. Det luktar helt naturligt för de har inga parfymer. Nej, så att jag så den luktar ju lite jäst. Ja, vad luktar den ens? Ja, men så en jäst. Alltså inte gott. Inte gott. Nej. De är väldigt bra. Så de kör jag på kvällen. Om jag kommer ihåg. Den här glömmer jag ofta. Men den här då, turnover? Ja, alltså jag började ju använda den. Men sen har jag lagt den där då för att jag ska ta den när jag är klar med den där. Just det. Den här är ganska stark också. Så jag tänker jag kan inte köra den och den. Nej. Är det här någonting? Ja, kanske ett litet sample. Vad spännande. När kommer det nu komma då? Alltså när december, är nästa? December. Inför julen då eller? Ja, kanske. Om vi har tur. Vi hoppas att allt går som det ska. Fan vad roligt. Jag ser så fram emot det. Okej, men det där var din hudvårdsrutin. Ja, men jag tror det. Och så Bioterm Deo. Ja, älskar. Alltså älskar. Ja. Men du, kör du alltid något serum på fransar eller? Nej, alltså nu... Jag gjorde typ 3 månader varje dag. Gud vad de växte. Men sen har jag glömt i sommar. Så nu började jag precis igen. Nu bryter jag in här en liten kort stund, för den här delen av videon är ett samarbete tillsammans med favoriterna Xlash. Med koden Emily20 så får ni 20% på hela deras sortiment, och jag tänkte visa er några av mina favoriter och nyheter. Och först ut då så har vi en nyhet som jag har sett fram emot så länge. Det är deras Sensitive Eyelash Serum. Det här är för de allra mest känsliga ögonen. Det innehåller inte prostaglandiner, utan det här innehåller bland annat aktivt peptidkomplex, bioaktiva alger och veganskt keratin för att verkligen stärka upp och få fransarna att må sitt bästa. Och jag är så glad över det här, för jag vet inte om ni minns min resa, men jag hade ju väldigt korta, sköra fransar. Sen testade jag någon fransserum för länge sedan och blev verkligen känslig. Och därför är jag så glad att det finns den här för just känsliga ögon, där det också känns som att man kan vara säker på det man använder. Och det här ska ni använda som så att ni stryker det på fransraden,
2 gånger per dag är rekommenderat, så morgon och kväll. Och gör det i 6 till 8 veckor så att ni verkligen ser resultatet och får det här långvariga resultatet. Sen till en annan nyhet. Ni vet ju hur mycket jag älskar X/Eye Patches och alla i badrumsskåpet också, för vi ser dem ju alltid i någons kyl. Och nu har de kommit med Calming Eye Gels. De här innehåller bland annat aloe vera, gurkextrakt, och det här är för att verkligen lugna huden om man har en stressad och trött hud. Och de är så fina, de är så här gröna och lite skimriga. Så att de här, och ha dem i kylen och ta på dem på morgonen när man är sådär extra känslig, är otroligt. Sen så har vi mina favoriter som jag har haft så länge. Alla har fått en ny fin förpackning. Det här är Rejuvenating Eye Gels, det är de här blåa. Och de här innehåller hela 7 olika hyaluronsyror och aminosyror, så att de verkligen plumpar huden, återfuktar. Alltså man känner sig så fräsch. Och de här har jag ju också i kylen så att man bara kan plocka fram dem. Fyllda av serum, de sitter på plats, de är kalla, de är verkligen otroliga. Så om ni blev sugna på att fylla på med någonting eller testa någon nyhet, så koden Emily20 ger er 20% till den 22 augusti. Men går det att fixa brynen och så? Ja, nu har jag inte gjort det på ganska länge, men jag älskar att gå och fixa ögonen. Färger och plocka. Det är bästa jag vet. För då känner du dig sminkad och klar. Alltså jag har ju typ aldrig mascara, jag har inte ens mascara idag. Nej. Jag tycker det är skönare. Jag gillar när det är naturligt liksom. Jag vet inte, jag tycker det är nice. Men ansiktsbehandlingar och sånt? Ja, älskar, men jag är inte så jättebra på att göra det nu för tiden. Men i höst vill jag göra det. Då skjuter man alltid på det liksom. Ja. Botox, fillers. Botox. Jajamän. Jag har sjuk förbränning på botox. Har du? Ja. Första gången jag gjorde det var väl typ, kan det vara 2 år sedan? Det var efter ett barn. Nej, kan det vara mer än 2 år sedan? Och så var jag så här, kollade mig i spegeln. Det såg så jävla, alltså 2 små barn. Såg så jävla trött ut. Jag bara, vad är det där? Mellan pannan. Du vet, så här, bo i solen och konstant vara irriterad typ. Ja, och kisa. Så jag bara så här, vad är det där? Jag bara nej, ringde Mickis, för jag har alltid varit så här, älskar naturliga, slutat på med botox, vad gör du? Det är nice, det är charmigt. Sen så vet när man själv fick det, jag bara help. Sister help. Ja, men så jag bara, vad ska jag göra? Så jag hittade någon på Cypern som verkligen var så här legitimerad. Han hade pluggat i Sverige. För jag var ändå så här, jag vill gå till någon som verkligen vet vad den gör. Så gick jag dit och så gjorde han då bara här, baby botox typ. Men det gick ut på mig på 3 veckor. Nej, för då som förbränning. Ja, så då kom jag dit igen. Så gjorde vi igen. Gick ut efter 4 veckor kanske. Så han bara, du måste gå och kolla din sköldkörtel. För att det kan vara, har du hög sköldkörtel så förbränner du medicin lika snabbt. Men det var inga problem med den. Nej. Så jag kollade den, allt var normalt. Så att jag vet inte. Du bara, det här blir dyrt. Så jag måste ju gå var 3:e månad. Men då lägger du liksom bara lite. Ja, alltså jag lägger här och sen har jag börjat lägga här också. Ja. Men that's it. Men du har aldrig jag känner mig så mycket. Någonting. Nej, jag har ju bara gjort såna lip blush. Alltså sån färg. Ja. Men nu är det inte det på. Alltså den är ju under, men. Aha, men blev det bra? Jättebra. Alltså för jag hade typ blåa läppar. Men det är ju liksom ingen. Det var många som skrev, hon bloggbevakning upp det och bara så här, gör overlina för att få större. Jag bara, va? Hon skulle aldrig overlina för det blir liksom, det blir inget fint. Det måste bli skitfult i sådana fall. Så att jag bara, nej, alltså det var bara för att få färg, för jag hade liksom blåa läppar i vanliga fall. Så att det har jag gjort. Och botox. That's it. Och tuttarna då, men det var ju 12 år sedan. Innan, fan. När ni blev tillsammans typ? Ja, typ. Jag hade ju inte gjort det nu om jag fick gå tillbaks. Alltså jag älskar ju dem. Varför inte? Nej, men för att jag kan vara såhär, gud vad onödigt. Ja. Alltså det blev också en sån här stressgrej. Jag var typ såhär, jag kanske ska göra brösten. Det var samma, Mickis hade gjort dem och då var jag var såhär, nej varför då? Alltså återigen. Jag var såhär anti, jag bara naturligt. Sen så fick jag någon flipp. Och bara, så jag vill också göra brösten. Och gick på en konsultation och bara, vi har fått ett avbok om 2 veckor. Jag bara, kör! Du bara hoppade på den. Ja. Men de är ju väldigt liksom. Ja, men de känns naturliga. Ja, alltså jag har ändå ammat 2 barn. Liksom. Men jag måste göra om dem. För jag kollade, det kom ut att det var några som var cancerframkallande. Exakt. Det är de jag har. Sluta. Nej. Därav också min stress igår. Så men vad kommer du göra då? Ta ut dem? Det är eller? Den jag bätar lite med. För jag är också så här, om jag tar ut det nu, du får tänka på att jag var gravid 2 gånger, ammat 2 gånger. Haft implantat i 12 år. Alltså det kommer bara 2 påsar. Så jag är så här, är jag redo vid 34 års ålder och känna mig bara. Jag bara, nej, jag tror att man måste typ göra om de var 10:e år ändå. Ja, just det. För att det är liksom. Men det hade inte jag behövt annars. Nej. Alltså nu hade jag gärna haft dem som de är. Men jag tror att jag kommer behöva göra om dem. Men då vill jag lägga in samma. Jag lägger in ganska lite, jag lägger in 185. Och bara ta ut dem där som. Ta ut och stoppa in. Det är så jävla sjukt att det fanns de här som sagt. Helt otroligt. Okej, går vi in på. Vad har vi mer? Vad är här? Det där är bara barn. Jaha.
Parfymer. Men gud, en hel elixir. Ja, elixir. Parfymer. Vad gillar du för parfym? Ja, men den här. Är det din Black Opium? Ja, jag älskar den. Klassiker. Men den kan jag tycka är lite stark på sommaren. Ja. Den här är nice på sommaren. Vad är det de heter? Carolina Herrera. Och den här tycker jag också är ganska nice. Kajas. Ja. Just det. Den är lite fräsch. På tal om peroral dermatit, den här. Har du provat den? Nej, alltså jag har fortfarande Har du inte inte gjort provat det. Nej, för att vi var ju hemma hos Angelica Blick. Ja. Och hon var hon så... älskar elixir. Ja, och hon var så, den här är helt otrolig. Ja, för peroral dermatit. Den där fick bort det på typ 2 dagar för mig. Det här är ju Den är en sjukt sån stark. liten mirakelkräm för akne, rosacea, peroral dermatit. Exakt. Alltså man kan ta på liksom olika blemishes. Tunt och lager. sånt. Ja. Och så den luktar ju Okej. starkt. För det är ofta, när jag fick det, då fick jag det runt näsa här och så får man ju lite ner vid Ja. mun typ. Är det typ på hösten, vintern eller? Ja, det brukar vara. Det kommer typ samma tid. Ja, väderomslag. Så börjar det liksom blossa upp. Ja. Och så är det lite vilka produkter jag har använt. Men sen försvinner det. Så Men den att är det, grym det går alltså. ju. Ja. Kul. Och sen var det inte så mycket mer sköj där du hade. Nej, det är väl här allt. Ja. Hur... Den här tandkrämen. Gillar Alltså, du? vänta, jag ska visa vilket stash. Nej. Jag var lite rädd att det de skulle ta slut. De finns inte i Sverige va? De finns på normal. Jag tänkte om de tar bort det i sortimentet. Alltså en hoarder. Vad menar du? Finns de på normal? Jag måste gå Ja, dit. För 50 jag är... spänn tror jag den kostar. Va? Ja. För jag tänker alltid när jag är utomlands att så här, jag ska köpa. Den är grym. Alltså den är grym. Den här också. Den är så jävla stark. Och den luktar så gott. Alltså det brinner i munnen när du borstar med den. Och det är så trevligt tycker jag. Jag vet inte hur bra det är. Jag vet inte heller. Nej. Jag ser när man går till tandläkaren. Har du någon så här vardagsrutin? Med smink? Kan vi plocka med oss en sminkväska? Ja. Då gör vi det för tycker jag. du sa att jag skulle testa Ja. en sminkväska. Jag Men alltså det var svårt. Ja. För jag är lite på feeling. Du har inga såna... Jo, alltså jag kan ju ta med. Vill du gå och sätta dig där uppe? Ja, eller? det är det jag tänker. Vi plockar med lite. Men du är inte så sminkig egentligen. Nej. Nej. Du kan gå ut utan smink. Ja, det gör jag ofta. Ja. Men jag gillar att liksom lägga en bas typ. Lite såhär no makeup. Det har jag börjat göra nu. Med åren. Med åren när man måste jämna till. Nej men jag har nog fått ganska mycket pigmentförändringar typ. Ja, fattar. Men Det var du kom duktig på med SPF förr? Nej. För jag tänker så jäkla mycket ni var ute på vatten och sol. Så brun jag var Ja, exakt. Nej, alltså jag låg och pressade. Från 9 på morgonen till 6 på Då kvällen. kommer ju de där härliga pigmenteringarna. Exakt. Men det har typ kommit, alltså både jag och Mixa pratar om det. Alltså det har kommit sista året. Ja, men det är väl också, och då är det ju så synd för att nu har man blivit så duktig. Ja. Men det är ju inte det. Utan vad det är är det det då? som kom för 10-15 år sedan. Och det kommer upp nu. Ja, det kommer upp nu. Min hudterapeut hon bara, ja det här du har fått upp här, det kan vara liksom 15 år sedan som du brände dig. Ja, för nu har jag liksom som pigment här på hela kinderna typ. Man bara, men kul. Nej, alltså det blir inte kul för man får ju liksom över läppar och man får, det blir inte så. Därför en liten base Ja, är nice. exakt. Men då kör jag lite på feeling. Just nu kör jag den här idag. Jag gillar ju ganska lätt. Den här har jag typ aldrig testat. Men Den det är här är väl en supernice. ganska så lätt Lätt. bas på. Ja, jag tror att det är serum i också. Ja, det Kan det vara det? Ja, Plumping Tinted Serum. Så den är nice. Ja. Bara köra. Den är bara nu liksom. Den här kör jag, den här fick jag... Älskar den. Vad tycker du? Ja, alltså jag Tycker tycker den är för den är... glowy? Nej, men lite för krämig typ. Aha, vad konstigt. För Men här jag är väl gillar också den jättetrevlig. ändå. Ja. Ja, jag vet, men den där på något sätt, jag vet inte. Blir den för fet den där? Eller? Kanske. Ja. Kan det vara det? Men jag gillar den ändå. Ja. Så jag tog ändå med den. För jag kör den ibland när jag får feeling. Men jag tycker att den går typ inte att ha ensam. För då speglas det i hela ansiktet. Ja, exakt. Det är nog det. Den här kör jag på kväll. Just det. Om jag liksom ska på middag. Yes. Den här är ju otrolig. Och det är Luminous Matte. Gillar du att ha lite mattare smink? Nej, då kör jag ju på med den här. Det där är min favorit. Min med. Alltså, Den är så Otrolig. jävla bra alltså. Otrolig. Jag älskar både highlighterna och har du testat de bronserna? Bronsen, också? ja. Också otrolig. jättenice. Så den kör jag då om jag vill ha lite glow. Den här tog jag med för den här tycker jag också är nice att ha på dagen ibland. Också lätt. Ja, exakt. Den är som en blandning liksom, kanske mellan det här. Exakt. Så blir den liksom en liten mixad. Okej, då kör du det. Har du något primer och sånt under? Kör rakt på med det här. Ja. Jag kör ju liksom solskyddet. Ja, och sen- exakt. Och sen håller du på och mistar. Ja. Men den här kör jag alltid efter när jag är klar. Jag kör inte så här flera lager. Nej. Det är min bästa. men Jag skulle är det vilja så? mista nu igen. Alltså jag mistar kör. och mistar. Alltså det, jag tycker det är så trevligt. Jo men det är ju det. Men jag tror att jag bara inte gör det. Det är inte De här är supernice. Ja, All I Ams. Ja. Har du rougen då? Rougen. Fin. Och Den. Vad är det för färger? den här är Den här är Pink Coral. medium baked. Den var jättefin. Den här kör jag liksom kontur med. Och bara snyggar till lite Ja. liksom.
Har du aldrig varit någon sån supersminkare med massa ögonskugga? Nej, egentligen inte. Det kan mer vara om man typ är på. Men jag kör nog aldrig jättemycket ögonskugga. Nej. Jag vet inte. Nej. Tycker inte jag passar det. Men när du planerar du ditt content? Nej. Att du sitter så, nu ska jag... Nej. Jag är världens sämsta influencer. Ingenting? Men vadå, det går ju jättebra ändå. Ja, men alltså jag skulle kunna satsa så mycket mer. Men jag tror jag har gjort det så jävla länge, så jag är mer så här... Men förr då? Då var det ännu mer bara on the go? Ja, alltså jag har nog aldrig planerat. Nej. Så ser man så många såna här content creators, kurser. När de säger A och O är att planera. Mamma, du bara nej, det är inte jag. Nej, jag tror jag hade kunnat gå mycket bättre. Alltså jag hade säkert kunnat liksom växa mer och det. Men så är jag lite också här. Alltså, är det resecontent som är dina följares liksom största intresse? Jag tror det, vilket gör att det blir lite svårare för mig. Men sen älskar de ju beauty. Alltså varje gång jag gör något beauty så älskar de ju det. Kläder älskar de ju också. Du måste ha mycket följare utomlands. Ja, jag har nog 19% i Sverige och resten är utomlands. När liksom smällde det på dina sociala medier? Fanns det ett tillfälle, typ så här, någonting du la ut eller något du gjorde där det var så här, oj där började det gå bra? Alltså jag tror att jag kommer ihåg när det fanns popular page. Ja, det var där, alltså det var ganska tidigt i min karriär. Då kom jag ofta på popular page. Så det var egentligen i början det bara boomade. Jag kan tänka mig liksom resor och det var liksom turkost vatten och du var där. Men så många gjorde ju inte det då. Nej. Alltså det var ju inte alls som idag. Nej. Idag hade ju inte det funkat. Nej. Alltså då är det så här, any other influencer. Alltså. En i mängden bara. Men då var det ju typ inga som reste sådär. Nej. Skulle du kunna tänka dig att bara sluta med sociala medier? Ja, alltså om jag verkligen skulle tröttna på det. Eller bara så här, men jag tycker fortfarande att det är så kul. Och sen älskar jag att fota. Jag älskar det liksom. Men det är mer att när man har haft barn hemma så länge. Alltså nu går de ju hos dagmamman då, men innan då tog du bara bilder så här snabbt. Jag kan ju sakna att fota med en kamera, in i datorn, redigera. Alltså jag redigerade alla mina egna YouTube-videos. Jag liksom älskade det. Men inte nu längre? Nej, efter jag fick barn, jag hann inte. Nej. Alltså det var så här, det går inte. Ja, men du tyckte det var kul liksom att hålla på med det? Ja, jag älskade det. Det var det jag tyckte det var kul. Men när ni filmade som mest, gjorde ni allting själv? Eller hade ni någon med? Med någon. Ja. Okej, vad gör vi sen då? Sen, alltså en vardag, då gör inte jag så mycket mer än det där. Så, som idag, då har jag tagit den, dem och den. Ja. Och sen har jag tagit den. Du har något jättefint på ögonen, det är den här. Nej, det här är en brow. Det jag har på ögonen, jag gillar att bara lägga en liten sån här. Det var jättefint. Lite så här, så att man liksom får lite mörkt. Den var riktigt fin på dig. Den heter, vad heter den färgen då? Står det här? Jag undrar om du har ätit på den här. Ja, det har jag nog så här. För den är sjukt svår att öppna. Då tänker jag att det är sådär då. Vet du varför? För att jag har smörjt in mig med kräm och så får jag inte av skiten så då går jag bara fräscht. Jättebra. Men den har jag på brynen med den här. Just det. Brow soap. Ja, men jag tycker den är lite krånglig. Är det här en sån, torkar den verkligen eller? Nej, alltså det är mer att jag tycker inte att de fastnar helt. Nej, jag fattar. Du behöver jag måste liksom trycka upp dem så att de liksom sitter fast, förstår du? Du gör ingen browlift eller så? Nej, det funkar inte för mig. Jag har för mycket bryn. Aha, då alltså de blir bara Alltså jag och Micke gick och gjorde det en gång. Så skulle vi äta lunch på Alexandra Bring. Så kom vi till restaurangen efter vi hade gjort det. Och hon bara, oj, blev det bra? Vi bara, det är du som ser oss. Vad tycker du? Hon sa nej. Hon sa inte ens oj vad fint. Hon sa oj blev det bra? Mamma. Blev ni nöjda? Ja. Nej jag blev inte. Alltså det funkar inte. För att det var liksom. Nej men det var liksom. Alltså det var 2 ögonbryn som går. Och när ni gjorde också. Nej så det var hemskt. Och så får man ju inte ens ta vatten på dem på 4 timmar. Jag bara alltså jag kan inte gå runt så här. Nej, det var skitsamma att ta. Och så var de liksom mörka också för att de färgade. Alltså så för jävligt. Så efter det fick jag trauma. Aldrig mer browlift. Nej. Så nu försöker du med Lashlift försökte jag. Funkar inte på mina bryn. Nej, eller fransar. Inte på mina heller. Nej, jag tror att de är för raka. Mina är också såna pinnar. Så att det liksom inte. Och mina blev bara konstiga. Efter det var inte nice. Det var inte snyggt. Nej, så för mig funkar inte det. De började bli liksom lite så krull. Nej men att de inte stod åt alla håll. Ja, typ. Nej, det funkar inte för mig. Inte bra. Men så jag kör den där och den där. Och så är lite sån där. Ja, den här är en ny favorit. Som den kör jag på vardags. Alltså bara jättesnygg. Visst är det nice? Men jag hittar inte vad färgen heter. Den passar verkligen. iPencil 3. Ja, det kan det vara. Måste vara den va? Jättefin. Men nu vet jag inte vad som har hänt här. Har du? Den är liksom lite den är jävligt krämig också. Jättenice. Så det kör jag till vardags. Just det. Om jag ska liksom... Concealer är jag dålig på att använda. Ja, men det är väl också så natural att inte göra det. Men jag gillar den här om jag har liksom. För nu har jag något på gång här. Ja. Mensen är nära. Och då är så då kommer det alltid på hakan. Ja. Det är vidrigt. Ja, jag vet. Vad ska jag göra? Nej men det är alltid. Jag får du får också det? Jajamän. Man kan inte göra någonting. Nej, och jag får på samma ställen. Jag med. Det blir typ som en böld. Man bara, kul.
Nu är den där igen. Inte bara ska jag blöda nu i en vecka, utan jag ska liksom få bölder på hakan. Varför är det är så jävla taskigt? Ja. Alltså man ska vara ful, man ska må dåligt, alltså allting bara. Ja. Men då är du inte heller jättepåverkad i humör och sånt. Nej, Nej. inte alls egentligen. Utan du, ja det är att man får en finna och är ful. Finnar, det är det. Annars nej, alltså både jag och Mickis har ju väldigt bra hy i Bra oss liksom. gener. Ja, jag tror mamma alltid haft bra hy också. Ja. Alltså, det är liksom genetiskt. Men andra säger, vad gör du? Jag tror inte att det spelar någon roll om jag ska vara ärlig. Bor mamma i Sverige? Ja. Och pappa bor utomlands eller? Cypern. Ja, Med mina han bor bröder. kvar där. Hur många bröder? Jag har 2 bröder hos pappa och en hos mamma. Men det är du och Micke Många som är låtsassyskon. stor familj. Stor familj. Jättestor. Det är precis som dina barn har nu. Exakt. Jajamän. Det är kul. Alltså det är jättekul. Ja, Jag är har du jätteglad tyckt för att det är vem kul? Ja. Alltså snälla, när vi var små, när vi bodde hos mamma, då var ju mamma gift med en kille som heter Matte och han hade 2 döttrar. Så vi var 4 tonårstjejer. Alltså yngsta var 91, jag är född 90, hans äldsta var 89 och Mickis 88. Oj, ni hade så kul. Alltså det var dröm. Så förstår du, alla vi 4 bodde ihop. Och sen fick vi en lillebror då ihop, allihopa. Så det är alla våran lillebror. Gud vad roligt. Och sen så hade ni liksom fler då på... Hade ni fler på pappa? Ja, eller en på pappas sida. Det är så roligt. Ja, jättekul. Alltså. Ja. Okej, vart är vi i vår sminkrutin? Det var ju typ det jag använde. Alltså du undrade om jag använde... Jag har ju den här. Ögonskugga. Ifall att. Ja. Den är ganska nice på sommaren. Det är dina färger också känns som. Det är riktigt... Gillar. Ja. Men jag använder inte så mycket mascara. Nej. Eller ögonskugga. Nej. Sen det här är mina mascaror. YSL. Ja. Är den svarta? Gud vad det känns som jag har jättemycket YSL-smink. Verkligen. Ja. Men jag tycker de är bra. Ja. Och L'Oréal Paris. Just det. Panoraman. Har du provat den här? Ja, de här tycker jag jättemycket om. Ja, älskar den. Och sen har Vad du... är vi på nu? Läpp eller? det Alltså känns- jag har ju de här. YSL. Det också. Gud, det känns som jag bara har deras. Vad är det som sker? Ja just det, lite bronzer och grejer. Men Ja. jag tycker, det var någon som frågade mig om just den här. Ja. Jag tycker den här är snäppet vassare. Jag med, men den där har jag haft i min sminkväska. Men sen så provade Alltså jag den här är bra också. Den är Ja, men liksom den är jättefin. ganska stark. Ja. Eller vad ska man säga? Den här tycker jag är så krämig och god. Ja, den där är, alltså de här. Lancome. Jättebra. Otroliga. Den här är också. Just det, Charles Tilbury. Jag har ju lite, som jag säger, jag kör lite på feeling. Vad kör vi på läpparna? Alltså läppar är också väldigt, alltså jag är otrogen när det kommer till beauty. Jag tänkte att du hade en sån klassiker. Nej. Nej. Men alltså jag har väldigt olika. Jag kör lite vad jag känner för. Alltså jag har så mycket läppgrejer. Alltså vet, så många olika läppstift, så många olika läpppennor. Ja, men det känns som du ofta har något på läpparna. Ja. Jag tycker man ser, det räcker liksom med läppar och typ bryn, Ja. sen är du klar. Alltså jag bara har någon, men jag gillar inte för starkt på Nej. läpparna heller. Det ska liksom Med ett vara... litet lyft. Ja. Men jag gillar de här. Bryce. Aha, det väldigt är mycket nice. mer rosa. Det gillar jag. Och sen gillar jag den här från MAC. Dervish heter den. Oj, kul att du har några andra. Det känns som alla har så Lovisa och Ja, nej. du har mer rosa. Lovisa passar inte, de är för bruna för mig. Fattar. Är inte den lite brun? Ja. Den är ju lite, och det känns som du ska vara med lite poppig, lite Lite så mer ros. rosa underton typ, än brun. Brun, då försvinner det liksom på mig. Jag fattar det helt. Ja. Sen gillar jag att toppa med den här. Plumping. Just det, från L'Oréal Paris. Soar. Den sticker ju lite. Gör den? Men sen har faktiskt L'Oréal Paris jättebra läpppennor. Nu har inte jag någon sån här. Nej. Men jag har alltid när jag har på mig den så frågar jag alltid vad har du på läpparna? Vet du vad det är för? Vad är den heter? Ska jag springa och hämta den? Annars kommer Jag det bli kommer faktiskt jobbigt. inte ihåg vad den heter. Har du provat de här? Du, jag köpte en sån här för att det var en tjej. Aha. Efter vi gjorde ett avsnitt med Matilda Järf. Hon hade någon sån här krämig läpppenna. Den här Och är jag bara- superkrämig. Och jag bara, varför finns inte den här? För den var lite glossig också. Och då skickade en följare bara, det finns. Ja, de här. Otroliga. L'Oréal Paris. Och jag tror fan att det är den där. Beige nu heter den. Ja. Kan du visa den på handen? Ja, och den här heter Sunset. Då tar jag bara den här. Så. Den är inte så glossy. Men undrar om det är den där då? Eller så är det en annan. Jag ska kolla Kanske en vilken. annan. Jag ska kolla vilken. Men de här, du ser ju fortfarande så här rosa. Nej, exakt. Det är ingen av de här. Men de är väldigt krämiga och härliga. Jättekrämiga. Och då Finns en lägger som jag glossy. sen den här på. Fint. Förstår du? Då blir det liksom... Då blir det så ju fint. glossy. Ja, Så. Du jättefint. ser ju vad fint. Jättefint. Och alltid när jag har den här lite mörkare, den här Ja, det är den. Sunset, då får jag alltid så många frågor. Vad har du på läpparna? Vad har du på läpparna? Vad har du på läpparna? Och då tar du också gloss över den. Ja. Jag tar alltid något glossigt på. Ja, och så kör du den där. Väldigt fint. Okej, vi ska välja nu favoriter. Så du ska få gå och välja dina 3 bästa. Eller 3 grejer som du inte kan vara utan. Okej. Jag hittar vad jag ska välja.
Då är det våra favoriter. Jag tog ju 5. Du då? Jag tog ändå 4. Ja, bra. kunde man inte välja. Alltså det var ju väldigt svårt att välja Jag vet. Nej, men man är så, vad ska jag välja? Alltså jag vill ha 5 för hår, 5 för... Ja, exakt. Vad har du valt och varför? Vi börjar med den här då. Den här är otrolig. Är det liksom ett serum man ska köpa, tycker jag det här. Ja. För det är liksom 3 i en. Älskar den. Du får sånt glow också. Och den bara sugs in. Perfekt. Och med krämen till. Ja. Men den här, om du ska välja en sak. Very nice. Kropp. Yes. Den här. Men den här känns som en sån här staple piece i många garderober. Mamma köpte alltid den här. Nej, men alltså den där har väl följt den så länge. Jag tänker när den kom. Jag alltså, snodde alltid den här av mamma. Ja. Och den bara Gick det i hennes luktar badrum gott. Och luktar den fortfarande lite citrus tror jag? Det är den med orange. Ja just det. Jag byter lite. Nu kör jag den blåa. Jag har haft den orangea precis. Så nu kör jag den blåa. Och sen har vi då den här. Alltså jag vill ju välja schampot också. Du ville välja allt. Jag ville välja hela den serien. För att det är så här, alltså den är sinnessjuk. Och har man problem. Men det är så bra, vi pratade om det just att jag rekommenderar ofta de kitten. Men det funkar inte för alla. Nej, och för dig mitt är är också verkligen... kit. Det är ju 3. Ja exakt, men det är inte de här siffrorna. Nej, så, 2 exakt. 4. Ja. Exakt. Utan det här är ju den som är för torr. Torr liksom. hårbotten och typ så här, inte tappa hår liksom, i ett. Och sen det där då. Och sen den här då. Natten. Night Density Rescue. Då lägger man liksom, jag tar typ 2 fulla pipetter liksom i och så masserar jag in. Det luktar ju också så gott. Nej men jag vet. Och man känns så fräsch. Put together också när man så... Serum i hårbotten. Mojs. Ja, nej så den. Sen Jag kommer springa till normal, alltså idag. Ja. Du tror jag finns stasha där? upp nu. Ja, alltså jag köpte den i veckan. Okej. Eller vad är det för dag idag? Tisdag? Förra veckan? Ja. Jag måste springa dit. Ja, alltså den här. Du ska också ha den här whitening. Det finns ju grön också. Men jag tycker den här är najsare. Den är så stark. Bränner. Jättebra. Och du får faktiskt vita tänder, tycker jag. Bränner. Jag dricker ändå mycket kaffe. Den hjälper. Och sen så sminkväg den här. Det här är min nya favorit. Eller jag har haft den hela sommaren egentligen som favorit. Jag hade tänkt ta den men den var borta. Jag har tagit den. Men jag älskar bronsen ännu mer. Ja men då måste jag börja använda den ordentligt. För jag kör ju mer den där... Ja nej, du måste börja använda bronsen. Men kör du då en sån där och bronser? Vilken? Alltså säg att jag kör en sån här. Ja. Och sen då kör du liksom den och så kör du bronsen på. Exakt. Sitter det liksom bättre då? Sitter det så jävla mycket bättre. Ja nice, då ska jag börja med det. Den jag har den här bronsen. Ja. Jag vet inte varför. Jag tror att jag bara för att jag hade den andra. De är otroliga för de är lite krämpuder. Jag vet inte vad det är. Nej, de är... Jag tror att det till och med kanske är lite serum i. Skin transforming highlighter. Det Nej, det kanske det inte är, men det är nog det. De här är ju nya. Och det är säkert lite hudvårdande grejer i. Alltså det är ändå Lancome. Jag tänker, de gillar ju hudvård. De älskar sin hudvård och puttar in det i alla sina grejer. Exakt. Okej, jag tog ju också en Nioxin. Jag älskar den här inpackningen. Alltså för sköra hår som går av. Otroligt. Ja. Sen tog jag 2 hårprodukter. Jag gillar också den här jättemycket. Ja, jag med. Klassiker liksom. Ta i lite, jag tar ju alltid i morgon och kväll. Ja. Gör du så? Oftast på kvällen. Ja, men du gör det. Ja, gud. Hur sover du med håret? Men oftast jag kör först den där. Och sen så tar jag i den där. Och sen så snurrar jag i en boll. Ja, och så sover du så. Ja, för då vaknar man så tar man ut så är det liksom... Så har du lockigt, ja. Bioterms deo, det är väl också en sån klassiker. Ja, klassiker. Den kan man inte vara utan. Sen älskar jag att göra den här. Jag använder den varje dag. Ja, du gör hela det? sommaren. Jajamän. Så jag kör liksom tar med borste och sen tar jag lite foundation över. Jaha, du tar foundation över? Jajamän. Det tar har jag typ inte en sån där lätt som den där serumet? Ja, okej. Och så bara lite, då blir det så fint. Okay. Och då är alla så, var du i ansiktet? Du, jag är så glad att vi fick komma hit. Ja men kul att vi får göra en 2.0 sen när du har flyttat in och organiserat in dig och så. Kan du tänka dig? Ja, men jag längtar så mycket. Och smurf. kanske vi kan. Smurf. Gud, det är den generationen när man sa sånt. Men vi kan basta då också. Ja, exakt, nere vid vattnet. Exakt. Okej, tack snälla för att ni har tittat så ses vi snart igen. Hej då! Hej då!